hej och välkomna till Unturned! Hej! Hur gör du det där? Jag bara trycker in G bara. Vinkade jag nu? Nej, du får ta bort lampan tror jag. Hur gör jag det då? Du kanske har den på 1, 2, 3, 4 kanske? Ja, 4. Jaha, man trycker på samma igen. Ja. Surrender. Nu pekar du. Vad händer om man trycker på surrender? Då håller man upp båda händerna. Jaha. Oh! Jag har inte gjort något! Hur ser det här ut då? Det ser jättedumt ut. Speciellt eftersom du ser så arg ut. Vi har ju tankat på en bil här då. Ja, jag har precis... Ja, nu körde jag tydligen. Ja, du får köra. Jag installerade spelet precis. Vi har varit här inne i 10 minuter kanske för att hitta lite grejer. Jäkla fort den här gick. Ska vi kolla farmen här då? Ja. Jag kör den här även. Så. Oh! Kan bilarna gå sönder? Ja, backa. Nej, du. Okej. I fix. Okej. De kan slå sönder bilarna. Aha. Ska se om vi hittar något kul. Jag kan hålla ladan. En pistol! Oh! Men jag vet inte om jag har någon platt. Jag kan ta bort den här andra, för den har inga skott kort i, tror jag. Mm, vi ska hitta en ryggsäck. Åh, machete! Nice! På den där stället. Colt! Jag gillar golfklubban. Den har så här long range. Det tycker jag om. Aha! Slipper man ta hand om zombierna på kort håll. Här har vi corn seed. Aha! Kan vi odla då? Det kan vi! Jaså? Ska vi ta den då? Mm. Så kan vi sätta den... Sätta den här, det finns ju en farm här bakom. Ah! Farmer John kommer in här. Nu är jag 20% i liv. Men du, ta, undrar om vi har nå... Nej. För om jag dör så kommer jag aldrig hitta hit igen. Nej, precis. Vi får ta och leta efter bandage eller någonting. Men de här sängarna, kan vi typ använda dem? Du sa någonting om sängar. Finns det sängar? Ja, det är ju sängar man sätter ut, typ sovsäckar. Jaha. Men det är någonting man plockar upp, eller? Ja, precis. Ett föremål. Okej. Nu har jag planterat korn här. Ja, man kan ju slåss med ficklampan ju. Ja, jag vet inte hur effektiv den är, men... Står du och knackar där på en stålstolpe med lampan håller? Ja, jag vet. Bara spruta gnistor om det. Mycket bra lampa. Det fanns inte så mycket här. Nej! Det vi är ute efter, det är för det första en backpack. För jag kan ju inte plocka upp någonting, typ. Vi tar och backar ut lite därifrån. Ja, precis. Kör du så kan jag titta runt lite när vi åker. Mm. Kolla vi lilla skjulet där då? Nej. För där, oh, bandage har du där. Då får du liv. Duct tape. Nej, det var en mugg. Fan också. Det såg ut som bandage. Civilian bullets. Ja, jag tror det är att det är vapen. Det är pistol eller om det är någon... Kan du ta dem då? Jag kan göra. Swip! Ifall det passar till någon av våra vapen. Mm. Vad gör du? Jag står och tittar i min väska. Vad jag har. Berätta. Vad är det här? Crafting. Skills. Ja, precis. Det kan vi ta och... Jag har 97 experience. Har du tagit så många? Ja, tydligt. Där. Kan jag... Ja. Bara 9. Går det automatiskt eller måste man klicka på någonting? Du får klicka in på vilken du vill sätta den på. Ja, survival är ju bäst i början. För då blir man inte mätt lika enkelt och så. Mm. Eller hungrig menar jag. Jaha, okej. Okay. Ja, för jag är 44% törstig, 37% hungrig och 32% radioaktiv. Varsågod! Drick och äta där. Då ska jag bara kasta ut en pistol. Mm. Och sen, oj. Så äter jag en chokladbar här så länge. 3, och sen... Njam! Och så 3 igen. Och sen... Oh. Ja, det gick bra va? Ja, det där gick jättebra. Så det viktiga i det här spelet är att kunna överleva genom att hitta mat och... Ja, bara överleva helt enkelt. Så man måste röra sig runt städerna hela tiden för att hitta det man behöver. Mm. Kom vi från höger eller? Vi kommer rakt framifrån. Jag tror vi kommer rakt framifrån. Ja, då svänger vi bak där så. Och vi är på lilla vägen. Jag ska åka och köpa nya hölhurar sen. Åh, vad trevligt! Ja! Har du tittat vilken du ska ha? Mm. Studiohörlurar blir det. Jaha! Det blir inga så här gaming-hurar. Nej. För jag behöver ju ändå inte ha någon mikrofon. Splatt! Så då kan man inte ha sådana riktiga.
Helt sant. Sennheiser 380 Pro. Ja, Sennheiser, det är bra. Ja, de är A-stora, själva lurarna. För jag tror jag har jättestora öron. För alla mina lurar jag har haft och klämmer på öronen. Vad fan nu? Jag hoppade ur. Ja, fastnade i den jävla hörapån. Ja, akta. Oh! Nej, nu har jag 10% i liv. Ja, akta ditt liv bara. Akta mitt liv! Spring bara! Jag har en pistol. I killed them! Men varför kan du... Så där. Ah! Akta dig! Men sikta! Nej, men vad? Säkringen allt... Jag har inga skott, nej. Jaha, jag kanske har en till pistol till dig. Ja, det har jag. Här, ta kolten här. Ja, då kan du ta de här två. Ifall du kan ladda någon av dem. Okej, jag tar dem. För du fick ju skott, tänkte jag. Ja, det var ett skott i kolten här. Civilian Bullets Potato Seed. Jag skiter i seedsen alltså. Nu börjar det bli morgon, va? Swift-magasin. Jep! Här är mer Civilian Bullets. Ja. Stackar det, eller? Swift. Ja, det tror jag. Det ligger på backen nu, mellan husen. Yes! Swift Magazine ligger här inne också. Och Carrot Seed. Och sen, vad är det här då? Mer Civilian Bullets. Na-na-na-na-na. Tänkte kanske gå här var det mer. Att det kanske går att ladda upp vapnen. Kanske! Så slipper man byta vapen hela tiden. Vi ska ta och plantera lite morötter här. Okej. Flipp! Är det duct tape? Men ingen väska. Jag känner att bandage är det som är... Ja, det är det viktigaste nu. Prio 1. Ja. För ett slag så är jag dö. Där ställer vi bilen, ja. Ja, precis. Du kommer verkligen dö ganska snart. Men om vi tar oss in i någon stad och du håller dig borta bara så kan jag springa runt och leta lite efter dig. Ja, mycket bensin är det kvar. 63, så det är lurre. Jaha. Kommer. Så. Bara se vart vi ska åka så. Här är vägen. Ah, ja, vi testar, får vi se. Nej, du kommer tillbaka till den här farmen. Okej. Jaha. Ui. Ui. Kör upp här. Ja, just det. Jag ser också bensinmätaren, ja. Ja, bra. Vilken underbar dag det är. Det är solen skiner, molnen är fyrkantiga och... Det är jättegrått ute. Ja, idag är jag i rell, ja. Jag är i spel med. Är det inte det för dig? Nej. Jag ser inga färger, allting är svartvitt. Ja, det är för att du håller på och dör. Aha! Ja, okej, okay, jag trodde det var en bugg. Här var vi nyss, va? Det här kanske inte var... Nej, här har vi inte varit. Nej, banana fanns det där till salu. Jag ska bara... Såg du någon medstore? Ja, det måste finnas här. Det måste finnas... någonting vi kan... Jag har ett skott kvar! Okej. Okay. Fast, tyvärr så dog de på två skott med den här pistolen. Aha. Finns det bara i medstore? Dixie hat. Nej, det finns lite överallt. Här, backpack. Ja, oh, nice. No space står det, men du kan ju ta den i alla fall. Här var också en sån här klubba. Ta den backpacken. Travel pack hittade jag här. Ja, det är den. Den ska du ha. Är det den? Måste slänga ut någonting här, tror jag. Hur gör man med den då? Klickar man den på sig, eller? Högerklicka och sen på din gubbe. Vad gjorde jag min tröja nu då? Där. Jag kan väl ha tröjan också? Ja, det kan du. Ah, så. Tror jag tar den här golfklubban om du sa att det var range på den. Ja, jag tycker den är rätt bra. Men håll dig undan i alla fall ifall du bara dör nu. Ja, precis. Den här hatten, är den... Så. Kan man ha den på sig? Ja! Hittar också en hatt? Ja. Samma. Jag hittar en Dixie hat, ja. Ja, me too. Det är någonting, nej. Golfklubben är riktigt bra. Canned pasta. Moldy tomato. Apple juice. Fan, nu har vi lite att dricka i alla fall, det är bra. Ja. Hej, hej. Hej! Vad var det där? Café. Ja. Jag kollar botanisten här. Här ligger en massa... Nu kommer en jäkel. Corn seed. Det är en bakom dig. Ja. De är lite läskiga ibland när de kommer så här, om man inte vet att de kommer. Ja, för det hörs ju inte. Nej. Fertilizer, nice. Oh, laundry. Det var en korta... Akta dig! Jag kan inte springa! Akta dig, jag kommer. Jag skjuter. Det är fantastiskt. Safety, reload. Nej, pistoljäkel. Magnum.
Okej, jag tar den. Nu ringer hunden! Ja, Karan! Lugna sig! Lugn hunden! Oh shit. Vi får tyst så. Nu. Åh, vi ska pausa lite och leta efter grejer till dig här då. Ja, då är vi snart tillbaka. Ja! Tillbaka! Jag dog lite, så nu är UFO här på uppdrag och hämta mig. Ja, jag kommer! Varsågod! Åh, vad fan stannar då? Så. Jag fick tag på en ficklampa, en pistol med ett skott. Hör du tuttet? Ja, bra. Nej! Går den sönder? Jag tror det kan börja ryka efter ett tag och sen går det inte att använda längre. Exploduttar den. Jag kommer inte ihåg. Kanske det gör. Ska man bygga en bas i det här spelet eller vad gör man? Ja, man kan göra det. Och där kan man ju samla. Man kan ju bygga sig lådor och sånt där man samlar sina grejer. Tog du min backpack förresten? Ja! Ja, tack. Chabbe. Här var en strand. Ja, här var jag förut. Den där bilen har 0% bensin. Okej, vi kör... Vad är det för fysik egentligen? Vi kör här. Inte Farming Simulator i alla fall. Nej, det är bra fysik. Ja, det är det. Vi skulle behöva lite mer bensin. 28, men det duger så länge. Ja, det kanske det gör. Vi kommer ändå hoppa ur bilen. Ska vi se, nu kör vi in i stan. Ska vi kolla här eller? Åk till höger här framme då. Där är jag, där är en väg. Var där du var och hämtade mig. Ja, okej. Ja, vi kör. Jag tänkte, för annars så fanns det ju den här flygbasen och sånt vi kunde kolla i. Aha. Men du hade golfklubb, eller? Mm. Den var rätt nice. Mm. Åh, kör på dem! Nej, kör med! De dör efteråt, de har kört över dem. Där var det där vita djur igen, såg du det? Nej. Så, vad är det här då? Oh, här! Flygbas! Airport! Är det samma? Det kanske var en militärbas jag var vid annars. Nu ska vi se, nu hoppar jag ut. Det där ser verkligen ut som en militär. Ja! Ska jag säga. Det är väl militära operationer. Oh, jäkla många då! Ja, oh. Backa bara. Kommer! Oh, nice! Jag fastnade i stolpen där. Det är samma skottljud här som i Rust. I båge? Ja, är det? Ja, det kände jag igen. Har man använt någon sån här free sound eller någonting? Ljuder känner jag igen tyvärr. Det betyder död. Så där. Ja, det gör det. Outfield. Vad fasen är det här? Men är det lugnt med liv och så annars på dig, eller? 90. Ja, men det är okej. Jag har 35. Så jag kan behöva lite omvårdnad snart. Ja, min backpack kan jag ta. Ja! Desert helmet. Nice. Backpack där. Travel pack. Så får du kovra mig. Mm. Ska dricka lite mjölk så länge. Där var den. Åh, rag! Fan vad nice! Och dressing! Åh, underbart! Den är bra. Ja, det är nice! Den känns som jag kan behöva. Mm, take it! Så där, nu ska vi livet åka upp här. Livet är underbart. Torch hade du, så den slänger jag. Gå och klubba slänger jag. Åh, oh, jäklar! 3 stycken! Han vill ju inte bli träffad överhuvudtaget. Nej. Vi har ett torn här uppe. Det kan finnas vapen där uppe tror jag. Ja, jag var på väg dit faktiskt. Sen har vi bunkrar där. Det kan finnas massa, ja, kanske mat eller någonting. Mm. Hej då. Men död då. En möglig potatis där. Ja, det var det. Så jag hittar någonting roligt här. Det var väldigt högt. Möglupotato. Baseball bat. Oh. Den tar vi. Den måste jag testa. Pinnebarnigeli. Vad sitter där? Vad dum man var. Sleeping bag. Nice. Ah, det kommer till. Var det en sån man skulle ha, eller? Kan. Sleeping bag. Ja, då kan du sova på stället och få en spawnpunkt. Ja. Här fanns det ju ingenting. Det är lite skott här, ja. Buckshots. Och plankor. Wooden shield. Ja, det är någon sån här stängsel. Aha. Nice. Jag har ju min superkikare. Aha. Ja, där borta var vi förut. Rakt över vattnet där. Ja. Jag såg det där röda vattentornet. Aha. Jag tycker vi går ner och kollar läget. Där nere på... Vid bunkrarna.
Ja. Hur laddar man pistolerna? Alltså där. En liten Då var det fel skott jag hade. Kan du ladda några av pistolerna du fick av mig förut? Jag slängde bort magnumen. Jag ska se om jag har brettan. Har jag ett skott i? Och jag kan inte ändra skott på den, nej. Nej. Den kan jag slänga ut. Sen har jag en Colt. Den hade jag 4 skott i. Inte min då. Den heter... Ja, den heter också Colt. Mm, den har Swift Magazine till. Så det är bra. Vill du ha din såg förresten? Nej. Nej, jag slänger ut. Men jag har Swift Magazine också. Fast det står gånger 0 på den. Gånger 0? Men det kanske är typ... Nej, gånger 1 ska det stå i sig. Ja... Ja, det står gånger 0. 7 round military grade magazine gånger 0. Ja. Hur flyttar jag upp grejerna till hotkeysen? Jag tror du kan högerklicka. Och så flyttar jag. Jag ville prova den här. Baseball bat. Mm. Där nu, jäklar. Vart såg du de där bunkrarna? Lägg det fram här bara. Häråt? Ja, 2 stora bunkers. Ja, de där jättestora där borta. Mm. Kommer grönisarna! Ja, den här ville han nog inte riktigt. Nej. Tvungen att vara för nära, eller man var, skulle vara så nära för att träffa. Mm. Den här då? Vitaminer. Kortropp. Ja, purification. Hardtropp, då får du jättemycket liv. Bloodbag. Ja, bloodbag. Ja, den kanske. Ja, då tror jag du får jättemycket liv. Jaha, men... ta den nu då. Ja! Jag har 90% ass! Då äter jag den. 90% av alla som vill ha sån, vill ha sån! Det var länge sedan. Jag hittade purification tablets, eller pills kanske heter. Okej. Okay. Då kan man göra mögliga saker till riktiga saker. Så om man hittar typ mögligt vatten så kan man göra det till rent vatten. Aha. Det är jättebra. Jag tror att jag tar och... Sover. Så, nu har jag sovit där. Okej. Okay. Jag tänkte... Det här är kanske ett ställe som är lätt att hitta till. Ja, det kan vara. För det är ju typ i någon utkant av hela ön. Ja. Vad här då? Så... Det ligger en pilbåge här. Nej, det var blod. Hade jag slut på skott nu, jäklar? Här är bensin, den tar jag. Magasin. Häpp! Åh, katana! Dropp. Ja, katana är nice. Mer bensin. Bensin! Massa spikar. Kom bara att säga, du är dum i huvudet, tog inte spikarna. Jag vet inte vad jag ska göra med spikarna. Nej, inte jag heller. Snails. Katana! Arrow. Är det long range på katana? Ingen aning, men det är ganska långt. Det fanns väl en pilbåge där inne, va? Du sa det i alla fall. Jag går och kikar. Du kan ju kolla sista... Kan man flyga på din plan? Mm, tror inte det. Ja. Så kanske de lägger in sen. Det var ett long range, faktiskt. Sen kan man ju få snipers och sånt. Så kan man uppgradera. Man hittar små delar på vapnen och sätter ihop dem med varandra. Aha, de är säkert så här jätteovanliga. Ja, jag tror det. Och så finns det så här rödpunktsikte och sånt. Rövpunktsifte. Sifte. Sifte. Okej. Här. Ingenting var det. En ingenting! Det är ju mitt favoritföremål. Det låg någonting jättehögt upp på en hylla här som jag inte når till. Jaha. Det var störande. Jag ser att det ligger någonting där men jag... Jag kan inte plocka upp det för det är för högt upp. Okej. Okay. Då kommer jag och tittar. Kan man boosta? Mm. Wow! Det gick ju att gå uppe på de här. Jaha, på bunkrarna? Ja. Jag är uppe på den. Det har jag aldrig gjort faktiskt. Ja, jäklar! Det var ju skitfrönt ju. Se om det är det där vi var förut. Ja, det var det. Ja, du har kikare där. Ja, den är asbra. Man ser hur bra som helst. Ser du ens att det är en stad där borta? Jag kan gå upp och kolla. Ja. Ja, om man tittar nära skärmen så. Här. Testa. Jag provar dem. Equip.
Där, åh, man såg aslångt, ja. Ja. Det var jätteinzoomat med dem där. Ja, där står våran bil. Hej, hej! Och sen när man har så här... Det ligger något på vingen. There's something on the wing. Something! Ser du det? Ja. Det är skott! Ja, det var det. Military bullets. Vill du ha det, eller? Ja, ta det. Ifall vi får något sånt gevär så. Ja. Men då fanns det inget mer här då? Nej. Varför är jag för tung? Nej, jag bryter benet! Nej, hoppar du ner? Jag vet inte. Jag har brutit benet. Men då behöver jag... Jag kan ta... Jag har ingen bandage någonting här, nej. Nej. Jag kan inte springa. Painkiller då? Ja, jag har vitaminer. Det står att de kan stoppa disease. Jag kan prova den. Ja. Äter dem. Nej. Men min sjukdom gick ner. Det var ju bra. Nu har jag två stycken... Gånger noll Swift Magazine. Injection of stamina. Kan du ta dem här då? För du hade väl Swift? Ja, Swift kan jag ta. Se vad som händer om du tar dem där. Så, jag skott i dem eller? Swift magasin noll. Nej. Nej, precis. Aha, för de stackade inte heller. Nej. Kast. Ja, då var de ganska värdelösa då. Det skulle vara bra ifall det stod vilket vapen som tog vilken kula. Ja, det hade varit trevligt. Riktigt trevligt. Jag har ju rag här, ja. Ha, rag. Vad tar du? Ragdoll. Vad hittade jag? Nej, jag får ha brutet ben, det gör inget. Vad hittade jag? Jag vet inte. En ficklampa? Eller men, kan jag inte hålla i den? Det är ingen ficklampa. Ja, vad fel, vänta. Är det en military canteen eller? Ja, en sån där! Jäklar! Vad hade du där? Swish magasin? Ja, det var tomt kanske. Ja. 21 av 30 skott där. Ta military bullets här då. Se om du kan... Om no, du håller en... NATO-magasin är det till den här. NATO? Ja, om man håller in T så ser man. Ja, precis vad jag skulle säga. Men det har jag inte sett. Den låg i bakom här. Här låg den. Om du plockar upp den här så får vi se om det kommer fram military bullets istället för NATO. För jag tror det är olika skott på dem. Och så håller du en T och ser om det står något. Klick, klick. Nu har jag inga skott. Ammo. Nähä. Nu har du det där. Jaha, det ska komma upp där. Ja, nej, då funkar det inte. Nej, nej, vad synd. Då får du tillbaka dem. Mm. Tar jag dem. Ja, oh, många då. Ja, två. Han lobbar ut en. Jo, vart var bilen? Jag har ju bensin. Ja, ah, den står borta där vi kom in här vid utgången. Den här vill jag ju så jättegärna prova nu. Nu har jag inte brutit benet längre. Nej. Men du stod med vitaminer eller något, va? Ja, just det. Det måste vara det. Ja, det är väldigt nyttigt med vitaminer. Mm, jag har hört det på nätet. Shells, det är till shotgun, tror jag. Sandbag, det är lite onödigt. Ska vända på bilen. Ja, det är väl om man ska stoppa zombies, kanske. Hur tankar man? Ska man hålla i det, eller? Ja, och sen bara klicka. Låter som när du kissar. Men jaha, tankar inte klart eller? Ska man hålla in knappen? Jag tror det är klart så. Eller nu tog du bensin, tror jag. Eller? Hur då? Nu står det 21%, förr var det 40. Nu då? Nu är det 46. Men... Gas can. Men jag vill ju fylla på mer. Du kan fylla på en gång med samma dunk. Aha. Då tar vi nästa då. Ja. 71. Då så. Yeah! Let's go, boy! Och sitter du där med ditt jävla vapen? Ja, jätteäckligt. Jag har kikaren i bilen. Nu kommer alla bli jätteosjuka som tittar. Hur är det med hungern och törst för dig? 47-54. Ja, dags att hämta mat och sånt då. Ja. Har du den här i ansiktet nu? Nej, nej, vad synd. Den rör sig inte alls när du rör omkring den. Aha, här är den här stan igen. Ja. Vänta, vänta, stopp! Ah! Jag var tvungen. Nice.
Så. Go, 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 go! Nej, det var ju bensindunk. Här ni tar vägen slut. Ja, det gjorde det, ja. Var är min ficklampa? Vi kör vid kullen här, det blir jättebra. Ja. Wow! Wow! Upp och ner. Nej! Nej, våra bil! Vad har du gjort? Vi kan få den upp rättvänd i... Oj, nästa avsnitt. Aha! om det blir något nästa avsnitt. Den är som min förra bil. Den lila? Ja, den jag är tyckte det var konstigt att det stod någon där. Soppatort. Ja. Nej, det finns carjack kan man hitta. Och då kan man vända upp och ner på bilar. Det finns faktiskt i en av byarna, för det såg jag. Mm, också sett det. Mm. Du ser ut som en legogubbe. Ja! Är det PVP på? Jag vet inte. Prova. Fast du förlorar ingen liv. Nej. Åh! Mm! Mm! Åh, ja! Det går att slå med båda. Slå mig! Kolla. Höger vänster, höger vänster, höger vänster. Boing! Kan man... Nej, det går inte att ducka i det här. Arrow. Ducka jag med kontroll. Och sen har du... Du kan lägga ner på Z. Nej, det kanske jag som har satt med kontroll i och för sig. C kanske. Ligg... Nej, det var inte det. Ligger jag ner nu? Ja, det gör du. Vad är det här bra för? Jag vet inte. Zombierna kanske inte ser den. Eller är det PvP kanske? Finns PvP-servrar? Ja, det gör typ det. Att det är typ som arma. Man smyger runt i buskar och skjuter varandra. Ja, exakt. Aha. Man kan smyga på sig varandra och bygga baser och så. Mm. Men vi måste avsluta här. Ja, det måste vi göra. Och gillar ni det här avsnittet får ni gärna tumma upp det. För kanske det blir nästa torsdag också. Ja, vi får se. Vi fick det kanske kan ju bli en liten serie ifall båda tycker att... Jag hade stängt av den. Ja, precis. Men då ses vi då nästa torsdag. Får vi se ifall det blir Unturned eller något annat. Skriv i kommentarerna. Ja, jättegärna. Blink. Tumma upp videon också så hörs vi. Hej då! Hej då!